vänta omkring från by till by. Arbetat i oregliga förhållanden och kalla utrymmen. Och så plötsligt som ni får allting att fungera, så släpar ni bara med er allting till nästa ställe. Men det är ju det som är det underbara med detta arbete. Att kunna göra det omöjliga möjligt. Kompromissas för någonting här i världen. Det sista som står.